Förlåt mig, fader. För jag har syndat. Jag mår så himla dåligt. Jag har gjort något oförlåtligt. I flera år har jag gått och burit på det här. Jag har stulit, fader. Jag har stulit i massiva mängder. Och problemet har jag framför mig i handen. Den förbannade kexchokladen. I flera år har jag stulit en massa kexchoklad. Stora, stora mängder. Jag är sjuk, fader. Riktigt sjuk. Mitt sockerberoende har förstört mig. Jag kan inte sluta tänka på kexchoklad. Jag har stulit kexchoklad. Förlåt mig, fader. Förlåt. Det där sköter du då? Pappohävling? Ja. Anders, vad gör du här? Du är anhållen. Va? Vad pratar du om? Jag har stulit kexchoklad. Förlåt mig, fader. Förlåt. Du kan öppna. I 12 år har vi varit vänner. 12 år. Du var som en bror för mig. Varför? Jag var tvungen. Vi har letat efter dig i 7 år. Dra åt helvete med dig. Med tanke på din bakgrund och din beroendeproblematik tar rätten hänsyn till det. Det innebär att du får rehabiliteringsplan och en villkorlig dom. Dra åt helvete, sa jag. Jag är klar. Förlåt mig, fader, för jag har syndat. Jag har gjort någonting oförlåtligt.